så att den nästan är söt. Jag liknar dig faktiskt. Det är samma näs. Den här var mjuk. Ska vi byta? Men du, jag måste nog gå nu. Mamma blir vansinnig om jag kommer sent. Men sa du inte att vi skulle till Mattias och grupparbetet? Jo, men blir jag för sen så då kommer jag bli misstänksam. Ja. Okej. Men du, vänta. Kan vi inte bara åka en sak till? Du kan ringa på mig om du vill. Mitt sista tåg har inte gått ännu. Ja, det ska din mamma tycka om. Jag tycker att vi blev alldeles för gamla för att sova över oss varandra. Jag kommer få utegångsförbud hela helgen. Klart du inte får. Tror du Mattias kommer säga något? Nej, han är alldeles för tänd på dig för källa. Sluta. Gillar du Mattias? Lägg av nu. Nej, men allvarligt, gör det. Du är helt hopplös. Kolla, du har ketchup över hela tröjan. Vadå? Var? Nu måste jag titta ner. Ha! Har du gjort? Vadå? Du måste få mig att titta ner, fattar du? Du har faktiskt blod här. Jag måste gå ner alla på grönan. Vad är det där för något? Jag vet inte. Nej, men du, ska du verkligen gå på det där? Det verkar ju vara ut trafik eller något. Ja, eller så är det ett spöktåg. Lägg av dig än. Varför kom ni inte igår? Jag och Linda tänker fan inte göra hela grupparbetet själva. Vi ska göra vår del, jag lovar. Var fan var ni då? Vi var på Grönan. På Grönan? Vart är Chimena förresten? Är hon sjuk eller? Hej. Hej. Hörrni, innan vi börjar idag så skulle polisen här vilja prata med er. Okej, jag undrar om det är någon av er här inne som var tillsammans med Chimena Larsson igår kväll. Chimena Larsson. Enligt hennes föräldrar ska hon ha pluggat hemma hos en Mattias. Det är inte sant. Jag hörde att hon och Theo var på Grönan igår. Stämmer det, Theo? Ja. Bra. Då kanske du kan tala om var hon håller hus någonstans. Chimena Larsson dök nämligen aldrig upp i hemmet igår kväll. Theo, mötte ni någon på väg till tunnelbanan? Nej. Men... Men vadå? Jag sa till henne att ta det där tåget. Vilket tåg? Silvertåget. Ja, men snälla Theo. Silvertåget? Det är en gammal spökhistoria som cirkulerar i skolan om ett tunnelbanetåg som man aldrig kan gå av. Okej. Förutom det här spöktåget, var hon som vanligt, har ni grälat om någonting, var hon arg? Nej. Nej? Nej, hon var inte arg, men hon trodde att hon skulle få utegångsförbud för att hon var sen. Bra, Theo. Då hör vi av oss om vi har några fler frågor. Vad tror ni kan ha hänt då? Ja, nej, det är vanligt att flickor i den åldern, att de drar sig för att komma hem om det kan bli bråk och så. Det kommer lösa sig. Han kommer nog tillbaka. Hej! Hej. Theo.
Jag vet ju att du och Ximena står varandra nära och jag förstår att du är orolig. Men ett spöktåg, va? Tio? Hallå? Lena? Oh, förlåt, jag skrämde dig. Du? Jag ska bara berätta att Ximenas mamma ringde just. Jaha. Ximena har kommit hem igen, hon mår bra. Jaha, som hon har varit? Nej. Hon var så glad att hon hade kommit hem igen. Så nu. Du, Theo. Det var väldigt dumt att ljuga för Ximenas föräldrar om det där med Gröna Lund. Det ska jag inte göra igen. Bra. Så gott. Vi har ju påbörjat grupparbeten om Asien. Och då kan du ju vara... Har ni en sena? Ja, gå och sätt dig. Skynda på nu. Kom igen, Theo. Klappa på. Så. Kom igen, gå och sätt dig. Gränsen mellan Asien och Europa brukar traditionellt förläggas till Uralberg, som ni ser där. God morgon, Ximena. Välkommen tillbaka. Okay. Därför kan man säga att Europa visst, är visst. Halvö okay. Till den euroasiatiska kontinenten. Hur är det med dig? Man jämför med de andra det är bra. Amerika och ska vi dela upp arbetet nu då? Mattias, du och jag, vi kan ju ta geografi och historia så kan Linda och Theo ta statsskick och religion. Ja, okej. Okay. Du och jag kan gå in på mitt rum och plugga så kan ni stanna här. Visst. Jag skulle inte gå in där om jag vore du. Jag ska bara gå på toaletten.